Hej! I samarbete med Smartson har jag deltagit som testpilot av den nya tv-serien Ture Sventon och Bermuda-triangens hemlighet på C-more. I den nya Ture Sventon-serien spelas Ture Sventon av Robert Gustafsson. Han är en ganska känd komiker. Han blir kompis i serien med två nya tjejer, Kiv och Gittan. Och tillsammans ska de ta reda på hemligheten bakom Bermuda-triangeln. Som vanligt bor Ture i Vingåboda och man träffar på Ville Vissvästra som vanligt. Han spelas den gången av Jonan Glans. Och så ser man fröken Jansson som är hans sekreterare, Ture Sasson. Och dessutom är det massor av semlor eller temlor i serien. Och även en liten flygande matta får man se i serien. Serien utspelar sig i nutid och en helt ny berättelse som aldrig tidigare berättats om Ture Sventon. Jag har sett det första avsnittet och jag är det 3 av 10 temlor. Jag tyckte avsnittet var lite barnsligt och lite segt. Så det passar inte riktigt mig och passar nog mer barn än vuxna. Det tog lite för lång tid innan Ture dök upp för första gången. Och verkade inte så känd som man trodde han skulle vara. Lite konstigt i början hade serien för mig. Den är dock bra gjord och har fina datoranimeringar. Serien visas nu på C-more och snart även på TV4. Det här var min recension av Nya Ture Sventon och Bermuda-triangelns hemligheter. Jag heter Axel Emilsson, det här är Youtube och jag på sin nya videoklippet ger er en tummen upp och prenumerera om du inte gör det. Se gärna serien på C-more eller TV4. Jag tackar för mig, hejdå!